Det är fotboll vi håller på med och då har man shorts. Det är inte svårare än så. Men det är lite småkallt ute. Det biter lite i benen eller? Jag vet inte. Jag fryser inte när det är såna grejer. Är det fotboll så är det fotboll. Då koncentrerar man sig på det. Så att, nej, det är som det. Man säger de grabbarna som körde helställ idag. Så ut ungefär som på min dotters dagis. De går mitt i överrollerna. Så att, ja, vi får se om det släpper sen. Blir det någon slags bestraffning på det här? Nej, det är ett gäng sorgliga människor. Christer, tillbaka från ett VM med 17. Berätta om äventyret där. Ja, det var ett fantastiskt äventyr. Vi var borta i en månad i Förenade Arabemiraten och spelade VM. Och det gick jävligt bra för oss också, så det var riktigt skoj faktiskt. Och kommer tillbaka till Sverige och träna i det här, hur känns det då? Ja, det är ju skillnad jämfört med 35 grader och så, men det funkar här också. Jag har blivit van med kylen, så det är inga problem. Hur var träningen idag då? Den var bra, det var skönt att komma igång. Lite segt efter uppehållet, men det var jävligt skönt att börja träna igen. Vad ser du fram emot mest i kommande säsong då? Försöka ta en plats i truppen och laget och kämpa vidare under försäsongen här och göra bra ifrån mig på matchen och träningen. Det är så framåt. Ja, men det är jättekul att vara igång igen. Nu har vi haft vår ledighet och sådär. Så det har kliat lite i benen sista veckan här innan vi utkör igång. Så att det är kul att vara igång även om det kommer bli en lång och tuff säsong. Så känns det inspirerande i alla fall. Hur känns det nu när ni har smältat det ett tag sedan det blir klart att det blir allsvenskan och sådär? Nej, men nu tror jag att man ser fram emot uppgiften mer liksom, än en njuter av känslan som jag hade. Jag tog väl med mig den när jag åkte till Thailand några veckor där och så njöt av det. Men sen så börjar man känna att man vill igång och så. Så att nu är det mer motivationsfaktor än en njutkänsla. Vad gjorde du på semestern i Thailand? Blev det någon träning? Nej, ingenting faktiskt. Jag tog tiden till att fräscha upp både mentalt och fysiskt. Där, så att det var första passet idag, sen Ljungskile borta. Rinne har ju varit här och kört i princip varenda dag när du har varit på semester i Thailand. Hur känns det då? Nej, men han åker ju bort nu istället så att jag kommer nog i kaffe honom. Det är jag inte för, men det är klart att han triggar mig lite nu idag på morgonen. Så att. Men nej, jag ska vara i så bra form jag bara kan när säsongen börjar. Det är 4 månader dit så att jag kommer hinna träna i kapp, jag lovar. Det var lite rufsigt och tilltufsat på sina håll och kanter, men det var skönt att alla är tillbaka och att vi kan starta upp träningen nu. Hur skönt är det att vara igång då? Det är underbart. Jag har ett jobb där när man kommer tillbaka från semestern när folk är glada och det är fullt med leenden överallt. Och det är inte alla arbetsplatser som det är på det sättet. Så att jag är fantastiskt glad över att kunna få jobba med detta gänget. Hur har du haft det på semestern? Har det varit ingen fotboll alls? Eller? Nej, alltså man kan säga arbetet med fotbollslaget eller med ÖSK då, det går in i ett annat skede när spelarna är lediga, så att självklart står vi inte på planen och håller på att jobba med laget på det sättet, men vi har tittat väldigt mycket på vad vi vill göra med laget och hur vi behöver kanske då förstärka vissa lagdelar och mycket planering såklart, dels för de närmsta 3 veckorna här i december, men även hur vi ska skjuta igång resten av planeringen i den första delen av 2014 då. Vi har försökt se ihop ett träningsläger också, där vi har haft 2 olika spår, 2 olika upplägg som är väldigt bra men på ganska så olika sätt, så att det har också varit en del tuffa beslut som vi ska försöka ta innan vi bestämmer oss här nu i dagarna, så att mycket arbete men en annan typ av arbete kan man säga. Det blir 3 veckor nu fram till 20 december med träning. Hur ser de träningarna ut? Ja, det handlar då såklart om att först och främst vänja kropparna vid att man är tillbaka på jobbet, att det är fotbollsskor och att det är träning. Och vi känner inte att vi behöver stressa igenom den fasen, utan den kan ta första veckan. Sen vecka 2 och vecka 3 som vi kommer att träna, då har kropparna vant sig vid att det är träning och att man känner igen det här och skaderisken är mycket mindre. Och då ska vi försöka stegra progressionen i träningen så att vi kan hinna upp på en hyfsad nivå konditionsmässigt, men även vissa grundbitar i styrka då, som killarna ska försöka bibehålla själva över jul och nyår, för då har vi några dagar ledigt då med. Alltihopa med syfte på att vi ska kunna börja träningen den 7 januari på en så hög platå som det bara går. Så att, ja, det är en spännande tid, men det skulle vi misslyckas lite grann här eller där, så finns det tid att rätta upp det också. Men det är klart att vi, ambitiösa som vi är, vill vi börja träningen så effektivt som möjligt den 7 januari, men det är det syftar till.
2 december idag, det börjar bli lite kallt ute. Men det fanns de som körde shorts ändå där ute. Axén, man kan säga att det var 2 olika skolor där. Om jag då ska vara lite mer medelhavs spanska varianten där, så körde han det brittiska rakt av. Så att, ja, jag vet inte. I början så tror man att det är mycket image och så, men när han gör på detta sättet en sån här dag, så kanske det finns lite innehåll också. Så vi får se. Jag hoppas att det byter till de närmaste veckorna här, så han får testa sig lite. Ja, det gör det. Ja. Tack. Mm.